Tack helige Ande för din närvaro. Jag tackar dig för ditt ord, Herre, som är levande och verksamt. Och tackar för att du just nu, för oss som är samlade här i frälsningens lokal i Motala, och för den som tittar var den befinner sig och kommer att se detta, det är för att du helige Ande levande gör ordet och talar. Herre, du är den som transformerar. Och jag ber om detta också ikväll i Jesu namn. Amen. Jag bor ju i Stockholm sedan 2 år tillbaka. Drygt 2 år. Innan så bodde jag och familjen här i Motala i nästan drygt 11 år faktiskt. I Stockholm, inte långt från oss, så ligger Solna, och där finns Fjärilshuset i Haga. De utlovar 10 000-tals fjärilar. Jag har inte själv varit där, men min hustru var där för en tid sedan, och det var en massa fjärilar. Fjärilar är intressanta insekter. De är inte så vackra i början, men de blir vackra. Och de här fjärilar som går då från larv via puppa till fjäril, de genomgår en förvandling. Och ordet som det heter, ordet för förvandling, är metamorfos. Och det är den förvandling som faktiskt i Romarbrevets 12 kapitel beskriver vad Kristus gör i en människa. Det står så här i Romarbrevets 12 kapitel: anpassa er inte efter den här världen, låt er förvandlas. Det står inte försök nu leva som en bra kristen, försök leva moraliskt, utan låt er förvandlas. Så det som händer i den här puppan, jag har inte studerat själv, jag har läst mig till, så kan man faktiskt följa utvecklingen där den här larven blir en fjäril. Och man kan se att det blir ben och det blir vingar och det är antenner. Och den här larven då som blir en fjäril gör ingenting, utan den finns där. Och den här förvandlingen äger rum. När en människa blir frälst så startar det omedelbart en förvandlingsprocess. Det är det här som Paulus beskriver här i Efesierbrevet. Han beskriver, så här var det innan, så här ska det vara nu, på grund av Kristus. Det är ju Kristi verk i oss, genom den heliga ande, som är hela den här skillnaden. Och därför var det så att innan vi tog emot Kristus, eller kom till Kristus, vad vi väljer att använda för uttryck, så säger Bibeln att vi var faktiskt under mörkrets välde. Det står så i Kolosserbrevets 1 kapitel. Så kommer det alldeles till mer längre fram här. Men där står det att han, Gud, har befriat oss. Han har fört oss ut, står det, ut ur mörkrets välde, in i hans sons älskade rike. Och den här processen, den påbörjas omedelbart en människa blir satt fri. Då påbörjas den här process att bli mer lika Jesus. Och den här processen är möjlig på grund av den helige andes närvaro i oss och genom oss. Så en första punkt, jag har 2 punkter ikväll. Jag prickar inte med 3 punkter. 2 punkter. Det är tillräckligt. Det blir 30 minuter under 8. Yes, det första då, utifrån texten. Dö bort från den du var. Det är det första vi talar om. Dö bort från den du var. Paulus där i Efesierbrevet 4, vers 17-18. Han säger, han varnar dem. Det blir inte bra för er om ni fortsätter att leva som förut, när han har satt er fria. Jag ska återkomma till det. Han talar där om hedningarna. Lev inte längre som hedningarna. Deras tankar är tomma. Deras förstånd är för mörkat. De är förhärdelse av hjärtan och så vidare. Så att stanna kvar i ett syndande, alltså i det liv som kännetecknade dig, det är galenskap. Smaka på det. Det är en galenskap. Så Paulus, han varnar de troende här i Efesos att gå tillbaka till att leva, tänka och vara som de var
För det är inte längre deras identitet. När vi lever på det sättet så lever vi inte utifrån vår verkliga identitet som Guds barn. De människor som inte känner Gud, de lever så. Därför de vet inget bättre. Vad var det Paulus sa? Deras tankar är tomma, deras förstånd är förmörkat. Det är inte konstigt att människor lever som de lever. Innan vi kom till tro, vi som finns här i lokalen och ni som tittar och lyssnar, vi hade en massa synder i våra liv som vi ägnade oss åt. Olika synder. Och man kan räcka upp en massa synder. Men vad som Bibeln är tydlig med är att synden är en makt och vi kan inte bli fria från dessa synder förrän vi kommer till Kristus. Det är bara han som kan sätta oss fria. Och frälsning handlar inte bara om att vi får syndernas förlåtelse, det är fantastiskt. Utan han sätter oss också fria från det till att leva ett nytt liv. Kolosserbrevet 1, vers 13, jag har namnat inne på den här texten. Då står det så här: han har frälst oss från mörkrets välde och fört oss in i sin älskade sons rike. I honom är vi friköpta, står det. Du är friköpt. Satan som tidigare hade makt över dig, hade tillgång till dig, har inte makt. Det är friköpt. Och vad står det? Jo, och vi är friköpta och har förlåtelse för våra synder. Det är alltså inte det liv som en gång utmärkte oss i mörker som ska utmärka oss nu när vi lever i ljuset.